Inte filma. Nej, men vad kul. Någon vill ju säkert titta på er på torsdag. Jag vill inte filma. Nej, okej. Då får jag filma här då. Det är måndag. Jag håller på att laga mat. Den här håller på att getta sig här. Hayden och Havanna och jag har varit sjuka. Så vi har inte kunnat köra någon cross i helgen. Jag får tydligen inte filma barnen här då. Så jag får filma mig själv. Vi har varit sjuka. Vi är fortfarande lite förkylda, men det är första dagen som barnen har gått till skola, förskola idag i alla fall. Jag håller på att laga lite mat. Sen så ska Hayden kanske ut och leka med en kompis. Jag tyckte att han kunde ta det lite lugnt idag. Men vi får se. Om han går ut sen så kan vi ju hänga med och så kika på vad de gör, grabbarna. Annars den här veckan så är det bara förberedelse för tävling i helgen, Hisingen, VGC. Vi får se om Hayden kan träna i veckan någonting. Det är lite oklart. Vi tänker att det kanske är bättre att bli ordentligt frisk först. Annars är det som sagt, det är måndag, det är en ny vecka. Vi hoppas att vi blir friska och starka här nu och att inte hösten har börjat och så massa sjukdomar igen. Det är så jäkla trist. Vad ska vi mer säga? Ja, vi får se vad den här vloggen blir av helt enkelt. Blir det någon träning i veckan så får ni hänga med dit helt enkelt. Annars så får vi filma lite annat. Om det blir fler såna här veckor där vi inte får till någon crosskörning så får ni jättegärna kommentera vad det är ni vill se istället. Eller om det är bättre att vi hoppar över en vecka. Så kommentera här nedan. Och medan ni ännu håller på, prenumerera på kanalen. Det är det som gör att vi kan fortsätta. Gilla och dela klippen. Det betyder jättemycket för oss. Nu ska jag göra klart maten och sen så ska vi se om vi kan gå ut och se vad Hayden och hans kompis gör. Sitter ihop. Lite förrätt, ärtor och morot. Ja, jag ser. Hayden och Alve ska ut och leka här nu. Ska du också ut? Jag ska försöka ha tillit till dem att de tar hand om kameran här, för de ska ut själva och leka. Jag ser din hatt. Vi kan gå ut också sen, Havanna. Vi kanske får smyga på killarna så att och se om de tar hand om kameran. Hayden, idag när du är ute, då vill jag att du har hjälm på dig. Alltid hjälm. Eller hur? Det är viktigt att ha hjälm på sig. Det ska bli väldigt spännande att se sen vad killarna har gjort här ute, Havanna. Men nu ska jag faktiskt cykla ner. Ska du cykla ner? Alltså det här är en jättebra backe. Jag och Havanna tog oss ut lite också. Jag kände att jag var tvungen att kontrollera vad de gör. Åh, herregud. Alltså jag vågar knappt titta. Där åker han utan. Ja, smart, Hayden. Ja, han stannar innan bilvägen. Det gjorde inte Alve. Åh, herregud. Ibland är det bättre som mamma att inte veta vad ens barn håller på med. Och Havanna, hon drar ner här också. Det går typ inte att se. Men den här backen är jättebrant. Så det finns lite olika typer av barn. Jag har inte fått de lugnaste, någon av dem. Herregud. Jag önskar man kunde se hur brant den här backen är. Alltid svårt på film. Herregud vad ni kör. Alve, kom ihåg att stanna och kolla så det inte kommer bilar bara. Okej, okay, annars får en stå där nere och visa en signal. Jag ska säga det till Hayden också. Alve, kom ihåg att stanna innan då. Vad sa du, Havanna? Och du drog ner för denna backen också, Havanna. Va? Jag var inte beredd på det, du bara försvann. Det är brant och långt. Det går jättefort. Den där motorcykeln, tips höll jag på att säga, men den fick Hayden när han var typ 1,5 år. Jag vet inte vad han gör med den nu, men den är tydligen rolig fortfarande i alla fall. Hayden, kasta inte motorcykeln.
hårt. Men... Tja! Ni är helt tokiga, Havanna. Bromsa. Och bromsa innan bilvägen där nere. Hej, ni är helt tokiga. Det var bra att du stannade innan bilvägen, men tänk på att om ni ska fortsätta cykla över korsningen där, ja, då måste en stå och säga om det kommer bil eller inte. Kolla, Havanna, hon bara drog ner för den här backen också. Hon har ändå blivit grym på att cykla, alltså. Ja, hon stannar. Det är lite vett i henne i alla fall. Här kommer jag. Alltså han skulle typ kunna köra cross imorgon, tror jag. Vad säger du, Havanna? Vilka starka ben du har, Havanna! Hon använder bromsarna bra. Tjena Vannis, ska vi cykla lite? Jag sa till Hayden att han inte fick köra här med shorts. Det såg ju livsfarligt ut. Han höll inte med mamma riktigt. Han tyckte att det är väl inget. Vilket väder det har blivit idag. Det är fortfarande över 20 grader. Jättehärligt. Klockan är snart 6. Jag brukar säga till Hayden att han ska vara inne vid 6:30 någonting. Vad säger du? Är det någon som har gjort sönder gräset? Ja. Aha. Det är inte Havanna då? Nej, jag kan bara göra så. Mm-hmm. Ska vi cykla lite? Jag sa till Hayden att komma in 6:30 idag för han har läsläxa idag. Så vi tar en liten tur. Det är 40 minuter kvar tills klockan är 6:30 och då blir det läsläxa och sen så blir det att varva ner inför natten. Ja. Jag vill skanna till dig. Okej, ska jag stänga av kameran då så ingen hör? Mm. Okej, vi stänger av här. Man ska viska. Det är tisdag morgon, bara för att visa hur en vanlig morgon kan se ut hemma hos oss innan skolan. Havanna la fram sina kläder här igår så fint. Förberedd. De sitter alltid och äter frukost i soffan. Så blir det hos oss. Klockan är alltså nu 6:30. De är lite trötta här, även jag. Men nu ska vi alltså bara äta frukost. Hayden är helt klar. Han har ätit. Han har inte ätit. Han skulle äta på fritids bara. Han brukar äta hemma alltid. Men idag sa han att han kan äta på fritids. Och han har borstat tänderna, klätt på sig, helt klar. Anna sitter och äter i pyjamas. Vi behöver åka om typ 10-15 minuter. Så jag ska försöka skynda på henne här nu. När det är bråttom så är det bra att man kan trolla. 1, 2, 3. Tada! Och så var det katten istället. Ska ni barn? Vad klockan är? Kvacki, behöver vi sitta i bilen? Ska vi trolla oss dit också?